upp då? Ja, men alltså du verkar vara den enda som... Alltså, ingen kan ju. Nej, Jag tror att... jag kunde ju inte egentligen, men Bobby sa ju att han fick inte ta på någon annan, så att Det var bara att hoppa fick jag in. ställa upp. Ja. Ja, annars hade jag väl fått sitta här själv. Det kanske är det jag borde göra. Det kanske är då man hittar rätt på riktigt liksom. När det inte sitter någon och... Som i Du får lördags. du. Skulle de ha Chelsea-spikgubbarna? Och jag bara kände nej, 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 nej. Och Arsenal-spik skulle de ha. Nej, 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 nej. Du får sitta och hålla för öronen när jag pratar, så är Ja. det lugnt. Norr Nilsson, hallå, hallå, hallå. Jag känner mig helt... Vi är igång, vi är live liksom. Jag känner mig fortfarande... Helt snurrig. Se om vi kan... Var gubbvilan lite väl lång kanske, eller? Ja, det blir ju gärna det. Nej, den perfekta är ju egentligen typ den här 1:15. Ja, när du För lurar mig i alla kroppen fall. bara. Det blir, ja, men exakt, det blir som en jäkla återstart bara i systemet. Blir det upp mot 45 en timme då lurar man systemet och tror att man ska sova i 8 timmar istället. Hallå Det är helt amigo! fruktansvärt. Underbart att du är här. Pontus alltid här också alltså. Spik Chelsea säger Arvid direkt. Ja, vi kommer ju... Vi duckar inte Chelsea idag heller alltså. Men God morgon. Ja. vi ska snacka om den matchen här snart va. Men nu får det vara nog. En jävligt knepig runda i mångt och mycket. Det är gött att vi har två gratismackor med dig i La Liga här sen där vi kan hitta två spikar. För alltså man vill ju täcka upp här i kupperna egentligen va. Man får ju så att säga göra en analys om man kan tro att någon roterar. Men det här är ju en kupp. Det här är ju den kuppen de bryr sig minst om. Så är det ju. Det här är idag är väl viktigare än någonsin liksom att lämna in sent så att Ja, säga. därför tänker jag. Alltså i vanliga fall brukar vi bygga 70, 175an här och lämna in 78an sent. Jag tycker att det är rimligare att vi bygger 78an. Och sen tar du och jag ett snack ikväll om 175an. Men går liksom på de här tankarna vi har snackat om eventuellt. Eller så bygger vi 175an och så lämnar vi inte in den. Det kan vi också göra. Och Jag vet bara inte. sitter på en ifall det sker något Ja, för sjukt jag liksom. är ju liksom rädd att man bara så här. Ja, men Everton, vi tar bort Aston Villa liksom. Och sen så kommer Everton och spelar någon sån Allan Ballan på topp som man aldrig hört talas om och utan backlinje typ. Och så står de i 1:30 när matchen börjar. Sånt händer ju i den här kuppen. Ja, men alltså jag skulle tro att gubbarna är OK med att vi kan bygga allt nu. Men att vi ändå säger att vi håller Ja, på okej. dem tills ja, ikväll liksom. Men då gör vi så. Vi börjar med 175an. Jag vet inte om det är jag som ska lägga upp andelarna. Är PMK här? Nej, jag tror inte det. Jag kan fixa detta. Alla andra normala människor är ju på lunch. Nej, PMK är fan här alltså. Han är här! Ja, men lägg upp bägge Ah, två okej. då. Lägg upp den direkt PMK. Både 175an och 78an. Vi bygger 175an då på tidiga tankar här helt enkelt. Och sen... Eller jag blir lite osäker nu för att alltså vi har satt den här två gånger på de tidiga tankarna. Ja. När man inte dribblar bort sig i slutet liksom. Men det är jävlar i mig något annat när det kommer till kupper alltså. Kuppspelet är alltså. Ja men en sån här match som Bournemouth här mot Stoke där. Det är ju en sån match där oddsen kan gå åt alla håll och kanter. Det kan det alla de här alltså. Det är ju några luriga jävlar alltså. Jag tycker vi sitter på det och sen så. Ja, okej. Eller ska vi säga att det måste ske något så här riktigt sjukt så att vi ska ändra liksom. Som du säger, om vi sitter och plockar bort Bournemouth liksom och sen ställer Stoke ut några Men Bournemouth plockar vi inte bort. Jag är mer åt kvinnolaget. andra Ja, men hållet alltså här. som ett exempel bara liksom så att. Ja, men alltså Stoke verkar ju fan helt iskalla alltså och Bournemouth, alltså den här Iriola, han får ju vinna en match snart där gubben, alltså han demontränarna liksom. Nu får det vara slutramsat. Bygg nu så kan ni ändra sen. Ja, men då gör vi det. Vi bygger nu och ändrar sen. PMK lägger upp andelarna strax och i och med att det är den 27 kanske det inte är ett enormt tryck idag. Vi får se. Men oavsett så
låter vi den ligga på sidan så kan ni suga på karamellen under dagen. Nej, det ska ni fan inte göra, in med er. Det här är den hetaste streamen online ju, lunchstreamen. Jag hade paus förra veckan. Jag var inte med. Blev det inga 13 rätt va? Så nu ska vi hitta det igen. Systemet fylls upp ordentligt alltså. Ja men Ändå. alltså lunchgubbarna De är, heter alltså. ja men alltså det är det jag säger, den bästa on stream jag vet att sätta, det är lunchen, för här är det real ones. Är bara de goa gubbarna som är här inne nu liksom. Det är goa gubbar som vill vara med och de tycker till och de är alltid trevliga liksom. Det är inga troll och tramsigheter här som fuckar med en när man sitter och har superidéer. Alltså det var ju som, alltså jag vet inte om du noterade det. Men det kan vi väl ändå vara överens om. Jag var ju inte såld på Chelsea Spik mot Aston Villa när vi pratade i söndags liksom. Nej. När matchen är slut, alltså jag är ju knäckt. Jag mår ju då, nu, alltså jag mår bara sämre och sämre och sämre för varje match. Då kommer det ju sex pers i chatten bara, bra spik på Chelsea Adam. Ja, men vadå? jag orkar inte kommentera det, men alltså du vet, när jag är i det tillståndet, då kommer det ju åt mig. För Jo att jag tack, jag vet det. Jag och Snag var ju tvungna att sitta i typ 50 minuter och försöka hålla lite låda medan du satt och tjurade och liksom sjönk ner i stolen så man knappt såg dig liksom. nej, det är faktiskt, det var en bra Du. spik. Alltså det ska man faktiskt komma ihåg. Det var en bra spik. Alltså fan, 8 av Ja. 10 matcher med den matchbilden första timmen så vinner ju Chelsea och det var korrekt sträcka. Så att, det är så sjukt även Chelsea alltså. Det är så mycket statistik som kommer ut nu. Ja men det här saknar ju snart motstycke. Alltså Ja, vet, faktiskt. alltså de spelar ju ändå bra fotboll nu. Och alltså gissa nu, hur många matcher har Chelsea vunnit sedan Potter fick sparken? Men är det inte fem, eller? Det är två. Det är två, Det är två okej. matcher sedan Potter fick sparken. Och hur många matcher har de spelat? Ja, det Typ måste ju, 20, eller? ja alltså det är det ju. Jag tror de vann en med Lampard och de vann en mot Luton. Det är en massa kryss och sådär, men två matcher har Chelsea vunnit sedan Potter fick sparken. Han Ja, måste ju det är sitta inte bra i alltså. Östersund och mysa eller vad fan han har. Han har flyttat nu lite. Ja, det är så Drog inte han på någon jävla. så här supersemester till något så här exotiskt land och bara. Han fick ju 500 mil eller vad fan det var. Ja, När han fick sparken jag liksom. tänkte sagt det. Han bara myser nu liksom. Det finns ingen anledning för honom. Han har väl någon sån fallskärm med lön till han blir 85 av Chelsea. Bolis Ja. kreditkort alltså. Fy fan alltså. Det där kortet alltså. Det kommer bli övertrasserat snart. Den där pizzan på Twitter som hade levt 800 000 pizzor sedan Chelsea. Men och det är detta, alltså efter matchen, jag var ju tvungen att stänga av, alltså ta bort appar och sånt för att jag, det är allt på sociala medier nu handlar om Chelsea. Alltså det var Ja. folk som älskar det här, myser sig in i helvete, jag fattar väl det men jag klarar inte av att läsa det liksom. Jag har blivit tokig. Ja, ni måste väl göra mål idag för att liksom få ett bästa mål i september för att det har inte blivit Exakt, någonting. exakt. Alltså, det var ju också någon sån tweet att de kommer behöva gå Ja. på ett mål på träning för Ja. att hitta ett mål, goal of the Om de har month. gjort någonting där. Ja, det är så jävla sjukt. Måste öppna plånboken och köpa spelare. Alltså problemet är ju inte det va, problemet är ju att det är 15 gubbar på en skadelista. Det är ju det stora problemet. Och sen är problemet är att det finns ingen som kan göra mål. Alltså, Blir det Osimhen nu i januari men det efter skulle inte stöket i förvåna mig Napoli? om han skickar, de skickade på 150 miljoner med Bolis kreditkort där. Och sen, ja men Osimhen är ju inte skadefri. Han gör väl en Nej, det är han träning i, verkligen nej, inte. han gör väl en träning i Chelsea och drar korsbandet liksom. Nej, Burning, det där kan inte stämma. Men det är ju en annan sak liksom med hetsen liksom. Att folk hetsar med Mudryk, alltså han har ju varit överlägset bäst sista två matcherna. Alltså han är ju den enda som man har lite hopp kring helt plötsligt. Ja, men det var väl där som topplocket på dig drog ju ännu mer liksom efter att, för du skrev ju där, du sa ju till och med att han kommer byta ut Mudryk i 50-50 och Sterling spelar 90 liksom. Ja, men så är det. Ska du gå nu? I love you. Puss puss. Syns sen.
Älskar att du är heltiltad, du är man support på riktigt. Ja, heltiltad är jag verkligen. Det påverkar hela mitt liv när det blir så här. Folk kollar inte, det är väl så Pontus, de kollar inte matcherna. De ser bara att det blev inga poäng. Alltså Mudryk skulle ju ha haft typ 5 eller 6 assist på 2 matcher liksom. Var det ett par magiska passningar senast alltså till Jackson? Ja, alltså det, alltså. Ja, det är så sjukt att ingenting kan bara få gå in i mål så att de får lite luft under vingarna. Skitsamma, Ja. vi kommer till den matchen. Yes. Vi drar igång här nu då. Ni får som vanligt, men ännu mer idag, hjälpa till om ni har läst eller hört någonting om vad som kan tänkas ske med älvor. Men det är en kupong med jävligt mycket häftiga matcher i alla fall. Och den längst upp är inget undantag. Du, fan, det är ju slut nästan. Ja, jag Jävla märkte det folk är alltså. pepp alltså. Ja, men fasen vad härligt. Det är bara att köra. Newcastle, Manchester City då. Vi får väl, jag ska ta upp en oddsportal här jämte, men City har väl tickat lite uppåt. Ja, men syn i helvete va? Ja. Ursäkta mitt språk, men Det är ju, alltså det är ju. Det är ju de här oddsen på Manchester City. När Men fick man det senast? jag för mig att Pep gick ut här för någon dag sedan och sa att han skulle rotera i cupen i den här matchen då. Ja, Och det fick Rodri man inte. är ju borta bland annat. För det röda räknas ju in även i den här ju. Av någon jäkla anledning. Gör det det? Ja. Men Det var ju vadå? Men därför det vänta var så lite då. stökigt. Men är Jackson avstängd idag då? Eller Jo, men nej? jag Det vet kan. inte, men det var det som var så stökigt i våras, du vet, med Newcastle när de fick rött kort på Pope och sådär, vet du. Ja, just det, då har du fan rätt. Men kan det vara direktröda löper över i cupsammanhang? För att Jackson är jag typ säker på att han skulle spela idag för att han är avstängd Jag vet i inte alltså. ligan. Det är så skeva grejer Jo, men i han är ju kupparna avstängd på i öarna där ligan. och sånt. Alltså det måste vara så då. Att direktrött då löper även i cupsammanhang. Det är ju en otroligt konstig regel alltså. För att Ja, verkligen alltså. Jackson är inte avstängd idag. Han är avstängd i ligan mot Fulham. Men det är väl lika bra förmodligen för den gubben alltså. Jag orkar inte ens gå in på det alltså. Men det där är ju den sjukaste spelaren som någonsin har spelat i Chelsea. Ja. Röda Ja, men löper faktiskt över cup. bekräftat. Ja, Okej. exakt, det är bekräftat att Rodri inte ska spela i alla fall. Nej, okej. Röda löper över cupen men inte varningar. Då har vi det klart. Rodri spelar inte. Pep kanske roterar och så vidare. City sträckas på ändå. Jag tänker, alltså Newcastle seger mot Sheffield. Det var ju bara tramsigt liksom. Alltså det såg ut som de mötte ett P12-lag efter 2-0. Ja, verkligen. Jag skiter i den matchen helt och hållet. Däremot så, alltså Newcastle vaskar ju inte mot City hemma någonsin. Nej. Så är det ju. Sen är frågan, vill man ta bort City eller inte? Jag tycker inte det. Men Nej, alltså den är väl OK kanske, men man vill väl måla på kanske, va? jag vill det i alla fall. Pepproletten kan vi inte lita på heller, alltså. Nej, men alltså pepproletten visst, men alltså om det står, säg att det står 0-0 med 20 kvar. Alltså då kommer han ju gå för det liksom. Alltså då alltså jag tror bara det är att hela här och jobba det tecknet som ser bäst ut sen. Ja. Nästa match, Chelseas besegrare. Aston Villa hemma mot Everton. De har ju mötts en gång i ligan, då blev det total överkörning. Det tror jag verkligen inte det blir idag. Men det här är också en sån match liksom. Vad gör Everton här? Jag vet inte, de har en tunn trupp. De har väl fan säsongens viktigaste match i helgen, eller? Är det inte Luton hemma? Jo, det är det. Men samtidigt, Aston Villa har ju fan både Europaspel och sådär att tänka på också. Alltså, så att det blir väl, måste ju bli rotation i Aston Villa också. Och Everton var faktiskt, alltså, det var en riktigt, riktigt bra match de gjorde mot Brentford alltså. Det är ingen rolig bortamatch, så de vann den matchen helt rättvist. Men Everton har ändå gjort en del bra prestationer alltså. De måste ju ha, jag har inte sett underliggande, men måste ju ha fan bra underliggande alltså. Ja. Det här tror jag kan bli en match där det svänger i odds alltså. För jag vet inte hur Daesh tänker här alltså. Jag vet faktiskt inte. Alltså han Alltså borde ju typ det. vaska. Han borde ju bara ställa ut ett B-lag och skita i Ja. det här. Men jag vet inte om han gör det. Det vore väl konstigt om man inte gör det, tycker jag i alla fall. Alltså. Ja.
Det är helt idiotiskt. Och de gubbarna som kommer in bakom, det är fan inga bra gubbar alltså. Det är det inte. Verkligen inte. Jag tänker lite så här att det här kan vara en hel nu. Men jag vädrar att Everton vaskar den här matchen. Och att det slutar med att Villa blir kvällens dropp liksom. Och det kan bli så bra åsna liksom. Ja, men nu är den ju hemsk så att det är väl bara hela tänker jag. Och det kommer bli mycket hel här uppe idag. Innan vi vet mer. Det blir straffat direkt ja. Ja, exakt. Ja, Nej, Villa men Brighton i helgen. och Europa nästa vecka precis. Så att de kommer också rotera. Däremot kan de rotera in betydligt starkare manskap än vad Everton kan. Så att, men jag tycker bara det är att vänta och chilla där. Däremot match 3 här. Här är jag fan sugen på att kliva Arsenal alltså. Ja, alltså det vore ju fan mig märkligt också om Arteta fokuserar på den här jäkla kuppen med Nej. liksom Champions League och sen ligan. Alltså det vore ju mer eller mindre hjärndött tycker jag alltså. Men liga, Champions League, FA-cupen, alla de går före liksom. Och Champions League såklart med 7 mil före. Alltså ställer han ut i närheten av bästa 11 här så Det är bara att avgå. lägger jag pungen på spisen. Nej, men det finns inte alltså. Nej. Det finns inte. Och Brentford. De kommer ju vara all in. Alltså Ja. det är känslan i alla fall. Jag tror det. Arsenal har ju gått upp med. Jag tror, jag, den här gillar jag som fan att kliva alltså. Och som SZKI123 skriver har de ju skadeproblem med Martinelli är väck, Partey är väck, Rice är osäker. Saka kom det ut igår att han eventuellt är skadad och kommer missa hela helgens matcher. Han spelar garanterat inte idag. Alltså det är helt väck. Så att jag tror att det här kan vara ett superkliv alltså. Ja, men den känns ju jättebra alltså. Ja, jag tycker vi gör som är. Brentan är bra i dessa matcher. De brukar ju vara det hemma där. Nu var de inte bra mot Everton. Men jag ännu mer anledning tror att de höjer sig då. Och i de här matcherna där de får ställa om istället för mot Everton var de tvungna att föra matchen och då gick det ju åt skogen alltså. Men de är ju fan bra mot bra lag Brentford just i deras Ja, men omställningsspel alltså. folks lag som bjuder upp till dans är ju Brentford bra mot. När Everton kom med sina 14 fyrtorn och bara mördar dem fysiskt så gick ingenting vägen. Spik Chelsea säger Ankaret. Vi ska ta den här matchen nu då. Brentford är inte. Chelsea Brighton. Det är alltså helt korrekt streckat. Alltså det är fan bland det sjukare jag sett. Det är på procentenheten här nu. Nej fan, de har stigit lite. Det kanske inte alls är. Kanske till och med är någon procent överstreckad på Chelsea. Skitsamma. Ja, alltså Bengan har ju skickat ut en rek på Chelsea. Fast det gör de fan med alla matcher alltså. Ja, För jag kan Chelsea säga så tyvärr. här. Jag vill bara vägra och spika här. Jag skiter i att det är korrekt streckat. Alltså jag vägrar. Ja. Alltså jag köper, okej, Brighton, det är samma där som med Villa och sådär. De har Europaspel, de torskar mot Aten. De kommer ha Ajax och Marseille framför sig. Betydligt viktigare än att vinna en ligamatch, givetvis. De har ligan att tänka på, ditten datten. Men det som är grejen med Brighton är att det spelar ingen roll vilka de fucking byter in. Alltså de spelar ju det serbiska fotboll. Vem som än kommer in så funkar det systemet liksom. Och är det någonting som inte funkar så det är ett systemfel från. Jag ser bara det här framför mig igen. Chelsea är jättebra i spelet och bla bla bla. Och sen gör Brighton 2-0. Men tror du inte Pochettino kommer köra alltså riktigt bra lagar? Men vad är ett riktigt bra lag? Det är 15 gubbar på. Alltså era Ja, men det är 15 eran gubbar på bästa. skadel. Ja, men bästa. Okej, men Jackson kommer ju starta liksom. Är det bra? Är det bra Nej, men att Premier Leagues kallaste anfallare startar? nej, det vet Sterling, jag inte, är det bra att han startar? men jag Nej, menar men mest jag att vägrar. Jag vägrar. Alltså, nej, men nej. jag Ja, köper den. vi kommer inte spika Chelsea då. Det händer Nej. inte. Det bara Nej. händer inte. Alltså. Nu är det slut med det här alltså. Nu går jag inte bort mig här mer. Alltså så här. Det är extremt mycket otur. Självklart. Osann fin dropp på CFC. Vilken bomb kommer Bengan in och säger. Jag vägrar. Har den ens droppat? Vad fan händer här? Ja, fan, han hade väl nollboll 1,80 eller någonting va? Ja.
Står väl ändå 70 kanske. Ja, okej. Jag vägrar ändå. Jag skiter i det här alltså. Jag alltså Ja, nej, men då hela vi då. det, ja men nej, men alltså man alltså det finns alltså det Nej, men finns. okej. Det jag ska säga om den här, det är väl att det här ska nog fan i mig många, eller kommer nog många spika alltså, Chelsea. Jag Ja. har sett extremt mycket rekar också på odds och sådär, väldigt bra liksom, spelare så att säga. Ja. Så att det är nog en, om Chelsea inte vinner, då får man nog bort väldigt många smarta system också. Så att, ja. Ja, och alltså vi snack, alltså så här, jag vet, det är korrekt streckat. Det är ett lag som inte har vunnit, de har vunnit två matcher sedan Potter blev sparkad. Två matcher har de vunnit. Det är något fel liksom. Alltså det är ju fel, det är ju, alltså så här, de är så knäckta mentalt så det spelar ingen roll om de har öppet mål. Alltså XG kan man bara räkna bort med Chelsea. Det är något fel i huvudet på det här gänget. Jag skiter i vad ni säger. Hämtgurkare, jag helar. Jag går inte på det här igen. Jag går inte på det här igen. Ni kan inte trolla bort mig på Chelsea mer. Idag tar jag beslutet. Ja, men det är bra. Det är bra. Jag gillar det. Liverpool, Leicester då. Fan, häftig match alltså. Alltså jag vill, alltså nu ska vi får inte gå för aggressivt men jag vill ju hela här. Alltså det här, alltså Leicester kommer förmodligen vinna Championship. Vad de än gör, eller vinna, de kommer gå upp liksom. De har varit riktigt, riktigt bra senaste matcherna. Och det här är ju säsongens match för dem. Verkligen. Och de har ju en bra jävla offensiv i år. Och är det något som Liverpool, som alla vet, har problem med, så är det med den där defensiven alltså. Och Så att Klopp. Ja, förlåt. nej, men alltså jag kan verkligen se Leicester kunna hota Liverpool här. Och Verkligen alltså. Klopp är ju, han roterar ju här. Alltså 100%. Det blir ju, Salah kommer ju vara bänk och sådana grejer. Nu bara är jag väldigt säker låter jag som. Men Klopp är ju inte rädd för att rotera. Det blir ju han Bajsetic eller vad han heter och de här gubbarna. Ja, och liksom Tottenham i helgen där. Alltså det. Ja, Tottenham Nej, det väntar. måste bli rotation alltså. Vi går för hela potten just nu, men det är inga konstigheter alltså. Det är inga problem. Vi kommer ha en försäsongselva. Ja, men det, jag, alltså, kliva blir för aggressivt. Ja, 100%. Ja. Fulham Norwich då. Här är jag väl lite sugen på en åsna. Fulham går ner. Fulham, jag snackade ner dem som fan inför säsongen. Jag tycker fortfarande inte att de är bra. Men den här jädra Silva är ju en trollgubbe alltså. Han får ut resultat av lag och spelare och matcher han inte ska ha. Och jag tror ju inte att Fulham lägger den här matchen. Nej, alltså jag känner, slår man ut Spurs, inte fan kan du gå och trolla bort det på torsken mot Norwich då liksom. Nej, ett Norwich som är för stunden snorkallt också. Ja, vad stabilt i helgen där alltså. 6-2 mot Plymouth. Nej, de är riktigt på sladden alltså. Ja. Sen är det cup, det är lurigt alltså. Men den här gillar jag alltså. Jag tycker vi bara. Ja. Vi kör den. Fan, vad ense vi är idag alltså. Ja. Är detta? Nej, men Har det alltså. någonsin hänt eller? Nej, men Nej. jag har mycket att säga om dina spanska matcher här nere sen. Ja, okej. Okay. Mycket skador där med, precis. Ja, precis. Match 7 är väldigt snarlik. Dock lite högre odds och samma sträckning. Jag var inne på att det var spik-spik här, att man tar Bournemouth med. Men den här är ju såklart inte lika trevlig sträckmässigt och så vidare. Men jag, ja. Vad Alltså tänker du med demontränaren? Ja, alltså jag vet ju hur Iriola brukar. Han älskar de här kupperna. Han har nog aldrig roterat i Spanien, det vill säga då. Han har nog aldrig roterat där. Så för honom är det en ytterligare match man ska vinna bara. Så att, men sen om man tar med sig det till Bournemouth, det vet ju inte jag. Men om jag går på det jag vet om honom i alla fall, så lär han ju spela ett bra lag här. Då måste ju Bournemouth vara bättre än Stoke, såklart. Ja, men Alltså, Stoke verkar ju hemska i år. Alltså riktigt ja. jävla hemska. Det ser inte bra ut. Gubben är fan lite inte. Krysset är ju sådär halvtråkigt liksom när det är uppe på 4,20 nu. Men ska vi köra spik-spik? Såhär. Alltså det är 2,70%are men vi. Eller vill du? Ja, nej, men varför inte alltså? Alltså gubben som du säger är lite småkul faktiskt, men Den är lite kul ja. Men vi kan suga på det om vi inte hittar något kliv här. Vad har vi här nere? Vi får se dina spanska. ja. Sen är det Italia här nere med ja. Napoli är ju där nere. Oj, jäklar. Och vi har West Ham kvar som är jävligt
Vi börjar med speak. Vi gör det. Vi ska se var vi landar. Blackburn Cardifferna. Ja, Bengan, Jordan är du Thomas, kvar eller? han gick ut och härjade igen nu och sa att han tyckte de skulle kunna gjort 6-7 mål här mot Ipswich. När de torskade, var det 2.50, 0.60 XG eller någonting. Gjorde han det? Ja, han är ju helt världsfrånvänd den Han gubben är ju alltså. inte riktig alltså. Men det här är också inte, var det inte jättedålig sträckare egentligen alltså. Han är uppe på två gånger är den, men jag funderar bara på vad klivet ska vara om man inte tar denna. För jag vet, du gillar väl Valencia alltså? Men det är ju på oddset liksom, tipset är ju Eller så kliver vi inte en till för Arsenal är rätt hårt. Alltså man skulle bra. kunna, vi skulle kunna få med 11% på Stoke och hela denna istället. För man vill inte vara inne och spika Blackburn alltså. Är det Nej, känslan. nej, nej, ja, nej. Nej. Har det på en riktigt bra period här i ryggen ju. Dålig magkänsla kring Speak Bournemouth. Jag har fan bra Ja. magkänsla, men nu slängde jag in en gubbe där. Men vi ska trixa, ni behöver inte oroa er här. Men vi ska vi hela match 8 så länge då? Jag känner att Ja. det är jävligt dålig koll på den här matchen om man ska vara ärlig alltså. Och vad som kan tänkas hända. Ja, men På... vi kör det. Vi kör det. Sen kommer ju en sån här match. Det är ju synd att den här är med alltså. Nu är det någon som kan säga om Lincoln är ett amatörlag eller om de faktiskt skulle mot en roterande Moyes kunna få med sig någonting här. Amatörlag kan de väl inte vara i och för sig, men Vad är det? League One antar jag, eller? han ligger 13:e plats, så det har ju inte gått så jävla bra i och för sig. De är helt Men var inte diskade. de med där uppe i förra? Det Jag är slutar 11. League 2 till och med alltså. Är det så? Nej, League One är det. League One. Men Mittenlag i League vilka One. slog de ut förra omgången då? Ska vi se. Då, vad fan är det här? Sheffield PFF. United. Sheffield, ja. Det är liksom enda vinsten de har den här senaste månaden. Men... Hade rankat dem Men nära nedflyttning. De är bara helt kassa alltså. Är det så? hur hårt kommer West Ham gå på det här? För de är ju i samma läge som Villa till exempel. Ja, alltså han kommer rotera. Alltså han kommer rotera. Men Det spelar ingen roll liksom, eller? frågan är ju om det spelar någon roll. Sen är det ju just ligacupen är ju den kuppen där det kommer såna här jävla stjärnsmällar ibland. Men de har ändå droppat från en 60 vid släpp liksom. Står det ju en 35 nu. Ja, alltså jag skulle säga så här. En av Liverpool, Udinese och West Ham får vi ju spika liksom. Vi kan ju inte... Och då är frågan vilka vi... Det verkar vara... Det verkar som att folk... För jag var inne på att det är Napoli som ska spikas alltså, men... Det kanske är, många kanske är inne på det, att det är lite Lite bråk och tjafs och grejer. osämja där inne. Ja, kanske är så bara. Jag vet ju bara den här, vi tog ju bort Napoli mot Bologna här. Och som jag kunde läsa mig till så var det ju en monsterslakt egentligen alltså. Alltså Napoli skulle vunnit den matchen med flera bollar. Har jag bara läst, så att jag ska inte säga att det var så, för jag såg den inte. Vi kan kolla här någonstans. Ser ju inte så jävla... Jo, Jo, men de jo det missade är ju det. straff. Osman missade ju straff. Det var ju därför det kom den Ja, här det var den. videon ju. Okej. Nej, men alltså folk verkar vara mer inne på West Ham, så vi kan spika West Ham då. Det enda som är jobbigt med de här liksom bortaspikarna i kuppen är att de hemmalagen spelar på någon jäkla åker någonstans liksom, och bollen bara studsar när de passar omkring med. Ja, alltså... Det är ju det, men alltså det är lätt, man kommer ju ihåg skrällarna mer än alla matcher när de åker och vinner med 4-0. Ja, men De så är det. här lagen liksom.
Sen är det ju, en åker passar Western perfekt, det är fan sant. Alltså Ja, det, det är de, nog. då, det är lite det jag är rädd för. Western hade ju inte liksom imponerat i League 2 med sin jävla buss. Alltså det är väl det som talar emot dem. Men vi spikar Western, folk verkar vara mest inne på det också. Nu ska Ja. du få ordet helt och hållet här dock. Valencia mot poplaget som du fan har blivit i år, Sociedad. Fan, alla bara älskar Sociedad. Ja, men verkligen. Jag har ju spelat Valencia nollbollen här till typ 2 gånger. Mest på grund av att Sociedad har ju dels Champions League nästa vecka borta mot Salzburg. Men framför allt så har de ju derbyt mot Atletic Club på lördag. Och alltså, det är ju säsongens viktigaste match för Sociedad. Alltså hemma derbyt mot Atletic Club. Det är liksom säsongens match. Så att jag har svårt att se Alguacil inte rotera här. Jag tror liksom inte Kubo och Bryce Mendes och så vidare startar. Ja, det är på den nivån att inte Kubo ens startar alltså. Nej. Okej. Jag skulle bli otroligt, otroligt förvånad om han ställer ut bästa Okej. elvan. Så att jag kan verkligen se den här, ja, men stänga 2,50 liksom, och då är det ändå bra värde på ettan. Men just nu så är det ju bra värde på tvåan, så är det. Ja, ett kryss Valencia lås. Så kan det vara. Den är ju dock jävligt tråkig. Alltså, känns inte som rätt väg att gå när vi har två halvgarderingar med ett kryss här. Men alltså, nu ska vi se. Vi har bara två spikar. Gillar du, alltså, om du skulle. Gillar du Valencia spik trots att den är översträckad? Jag tror inte att den är överstreckad när det väl är dags för match liksom. Nej, okej. Okay. Det är det. Ska vi gå på det då? Men alltså jag gillar den ju verkligen. Ja, men då, det är för fan. Det är klart det är stor kryssrisk liksom, men så är det ju. Ja, Det är en 270-oddsare det är på det ju. ettan liksom. Men jag gillar ettan alltså, det gör jag. Ja, men ja, då, alltså vi kör. Vi kör, jag tycker vi. Alltså så här är det som sagt, vi lämnar inte in nu. Det är ju så jädra stökigt med de här kupperna. Vi lämnar inte in nu så att allt kan ju liksom förändras lite. Men jag tycker ändå att initialt en spik här. Match 2 i La Liga. Där hade du väl också en rek tror jag på kadisserna va? Ja, exakt. Jag gillar den här ettan också tyvärr. Den här ser jag dock inte stänga så mycket lägre än vad den är just nu då. Nej. Så att den här lär ju bli säkert överstreckad, och ett överstreckat Cadiz är inte jätteroligt. Som sagt, Nej. jag tror ju på dem på oddset, men om det är mot 45% och grejer, är inte lika kul. Nej. Det här känns. Ska vi bara hela den här då eller? Ja, som sagt, om det är 45% så känns det ju bara dumt att spika sånt Ja. överstreckat. Men Ja. om någon vill ha en åsna så jag tror på Candice idag. Det gör jag. Hellre Lazio säger Pontus och det var faktiskt det jag tänkte landa i. Alltså vi behöver en spik till. Jag ska ta upp reduceringsverktygen med för jag kan inte tänka mig att vi kan komma undan med. Vill du spika Lazio alltså? Jag var inne på det, men det kan jag förstå att folk inte vill. Men jag hade ett öga på Torino Roma. Alltså Ja. Torino är ju Italiens tråkigaste lag alltså. Det är, Jo, det är de bara grindar på. Nu är väl Lazio typ stöpta i samma form under Sarri, men. de har ändå gått upp liksom 30 Ja, punkter här, de Lazio. har fan det alltså. Jag ska fylla i verktyget här och se var vi ligger. Vänta lite. Det är väl det som lite talar för Torino. De är ju fan bra i de här matcherna, Ja, för att de är så jävla grindiga liksom. nej, du kan ha rätt alltså. Det kanske inte alls är kul alltså. Vad hade vi mer för spik? Vi hade Fulham. Om vi gör, jag måste bara kolla staplarna. Oh jävlar! Det går för ensam, eller? Ja, med Lazio spik går det för ensam. Alltså det är ju så här klassiskt, du vet när det är 4-1-30-oddsare så blir det ju väldigt spread på staplarna när man hela liksom. Men jag kan ju säga att vi kommer ju lätt undan med Napoli spik alltså. Utan att liksom, det är en midweek EU. Ja, omsättningen kan ju inte bli så jäkla hög heller alltså. Vad tror vi? Kan det bli 6 eller? Kan det bli? Det kanske blir lite mer eftersom det är en bra omgång alltså, men Det är jag roliga vet inte. matcher liksom. Det har ändå varit löning.
Jag vet Rans, jag ska ändra det nu här. Jag ska vänta lite. Men frågan är, vad har vi för rek på omsättningen? Nej, jag vet. Jag kommer till det Pontus. Vi får tweaka den lite här. Hoppalats. Ska Ja, vi men... ha en? Nej, det har vi inte. Nej, Vi men har alltså ju jag funderar på... Vi kanske ska ta Napoli, men hitta ett kliv till. Alltså hitta en favoritkliv till liksom. Och så hela i Bournemouth istället. Men är det Lazio då eller? Som man... Ska vi gå en helomvändning att vi bara klipper Lazio? Då är det För det är jävligt så... trevligt alltså. Jävligt trevligt är det. Jag hade ett litet öga på Lazio i helgen mot Monza och... Nej, det är inget popcorn Lazio alltså, det är det fan inte. Men det är ju fel det där att bara ha, för du sa att du kollade på Turin också, att man har sett den senaste matchen och så blir det lite väl mycket Ja. recency bias i sin analys, liksom, när man inte kollar alla matcher. Men hur kul är liksom Napoli också till 85 prollar? Kliv eller Blackburn eller Lazio? Nej, det är väl det. Alltså, jag vet inte. Jag får ju bara en känsla av att... jag vet inte. Men jag gillar nog detta. Vi tar den och så gör vi så här. Och så hela vi i Stoken istället. Det här ser bra ut liksom, men vi behöver kliva en favorit till. Fan, ska man skicka City ändå eller? Det är ändå 50% snart. Du gillar inte att kliva Blackburn, eller? Jo, men det kan man också göra. Man kan också kliva Blackburn, absolut. Det är bara det att jag, du vet så här, det är den matchen jag har sämst koll på vad som kan tänkas hända liksom. Alltså jag har ingen aning om... liksom bryr sig Cardiff om en bortamatch mot Blackburn? Det är klart de bryr sig, men det är ändå så här... Alltså City vet man ändå att där blir det inte bästa laget och Newcastle kan inte se en värld där de lägger en hemmamatch liksom. Nej. Å andra sidan, du vet Newcastle har också pisstufft schema. Alltså det är inget roligt. Alltså problemet är väl att, eller problemet med grejen är just det som det är på St. James's. Jag tror fan i mig de ser liksom läget att ändå Ta den. bränna på liksom och ta chansen. Ja, eller så tar vi Blackburn. Cardiff är ju ett jävligt fint slag alltså. De vinner ju varenda match. Ja. Ja, Lukas, Chelsea är absolut en bra värdespik. Jo, men så är det Lucas. Alltså det är de ju. Men jag orkar inte mer. Alltså det är två vinster sen Potter försvann liksom. Det är något som... alltså, förr eller senare går det inte att försvara längre. De kan ju inte vinna matcher liksom. Är den för Ja, dyr så... precis, ni Ja, har ju... vi behöver ta bort ett tecken i en helgardering nu. Det är där vi är liksom. Men vad känner du då som är... Som känns bäst. Är det City för dig eller? Jag vet inte. Finns inte en chans att Chelsea vinner. Bort med Blackburn. Alltså Dubbe match 4. vad har vi för liksom alternativ? Ja, vi har City. Jag tycker inte vi tar Villa. Vi har City, Blackburn, Lazio. Det är väl de egentligen. Det är ju de tre. För det är ett favoritkliv vi vill ha, eller? Ja, men faktiskt. Alltså om vi ska spika Napoli får det bli ett favoritkliv ändå. Jo, nu ska vi se här. Vad fan är det här? Vad har jag klivit här? Ja, där tog jag alla. Men alltså, ett favorit. Ja, definitivt. Vi behöver kliva en favorit. Vi börjar kliva förut. Ja, det behöver vi. Jag säger... Vet du vad? Jag säger fan Blackburn. Det är min... Gubbe i Chelsea tycker jag är ett mycket intressant val för typ 78. Däremot... Alltså, någonting man har noterat är ju att det är ju när det blir kryss i sådana här jävla matcher, Chelsea. Det är där utdelningen ibland... liksom, det kan vara skillnad på 100 000 för att alla kör gubbe i den matchen. Kryssen är det är väl Pontus som... många gillar gubben i Chelsea. Men Ja, jag...
jag säger Ja, men Blackburn. ta Blackburn. Vi kan Jag ta köper det. Blackburn nu då. Men som sagt, vi kommer inte lämna in detta nu om inte folk vill att vi lämnar in det. Jag tycker det ser jävligt fint ut, men Ja, det är det. jag tycker det ser jävligt fint ut, måste jag säga. Alltså de kliven vi har gjort, känslan är i alla fall att de borde ju liksom inte gått fel håll i alla fall. Ja, men det är ju en klassiker när man kliver Arsenal och bara såhär, det här känns så jävla bra liksom. Kliver världens typ fjärde bästa lag just nu. Och bara, det här kan aldrig missa liksom. Det är ändå en skum, att man kan hitta den känslan. Men det känns så jävla rätt alltså. Att kliva Arsenal eller då. Men ni som har köpt andelar, ni får bestämma. Vill ni lämna in den direkt så här? Eller vill ni vänta och lita på att jag och Falken gör korrekta ändringar på slutet? Det jobbiga när man har byggt ett... avvakta, kör, kör. Det enda jag får ångest över när man ska ändra där på slutet är ju att man vet Och gör om vad fel. man hade innan också liksom. Ja. Alltså det kan göra ont liksom. Kör en poll. Ja, men det kan vi göra. Ska vi göra det? Gör som Ja. ni vill. Sånt gillar inte jag, Pontus, för då får man ännu mer ångest liksom. Ja, jag gör en poll nu. Det är ju schysst om ni som har köpt andelar röstar och inte alla andra. Det kanske inte är så jävla många andra här, men jag gjorde en Ja. röstningsruta ovanför chatten. Alltid jobbigt att ändra och falla på det. Ja, men alltså just för att jag har haft så god känsla av hur vi har lämnat in tidiga system här innan så blir jag lite skraj alltså. Men sen är den här rundan speciell för det är de här jävla cupmatcherna så att det är en del att ta i beaktande liksom. Men då när ni satte den för 2 veckor sedan, för det gjorde ni väl, då lämnade ni in direkt efter, alltså nu liksom. Ja, alltså vi har ju bägge vi har satt här har ju lämnats in nu vid lunch liksom. Ja, okej. Okay. Det är ändå nu som leder alltså. Ja. Valencia bra spik ikväll. Ja, okej, det gillar vi att du säger. Får du Junifalk lite vatten på kvarnen säger man. Nej, men de säger nu här Falken du. Så att fyll du i den. Då tar vi och lämnar in den nu då. Har kvar den på skärmen där bara så ska jag. Men då gör vi det. Alltså jag har jävla fin känsla alltså. Ja. Det ska jag säga vilken jag är mest orolig för. Okej, Valencia kan jag ingenting om så att den tänker jag bara skylla på det om det går åt skogen. Men det är nog fan West Ham alltså. Att de skiter ner sig liksom, eller? Ja, men att de alltså Moyes liksom hela hans värld kretsar kring en buss liksom. Det går inte med en buss mot Lincoln. Alltså jag kommer ju bara den här matchen mot Luton var de så jävla dåliga när de skulle vara. Ja, det är fan sant alltså. Ja, alltså jag är rädd för att han inte liksom lyckas bryta ner en Lincoln-buss här. Men de har ju droppat fint och sådär. Så att det ska nog lösa sig. Moyes löser det här. Ja, vi väljer att lita på det. In Moise we trust. Tycker jag absolut toktorsk. Alltså, jag tycker det är en fin väg att gå. Sen kan du ju definitivt spika typ Liverpool eller någonting för att dra ner variansen lite. För det är hårt med Brentford. Sen är det ju så här. Det finns ju en liten värld där elvorna kommer och Arsenal kör ett rätt bra lag. Och det är Brentford som har fem avbytare på plan liksom. Det är klart det kan bli så, men jag kan fan inte se det hända alltså. Jag tycker den matchen där det är mest oklarheter kring hur lagen kommer ställa upp, det är Chelsea. Jag kliver City och spikar Brighton. Ja, men det är bara att köra alltså. Jag tänker Så inte ta några beslut i Chelsea-matchen. du kör blind hel på allting Ja, liksom det eller? är mitt nya Brighton och Blackburn liksom. Jag orkar inte längre. Det är bara hela varenda vecka. Det spelar ingen roll längre nu. Men fast vi bygger 78 också och den Nej, väntar vi med eller vad? det brukar vi aldrig göra. Utan Nej. den tar vi ikväll liksom. Ah, okej. Så att vi behöver inte bygga den nu. Okay. All right, all right.
Så nej, men alltså det tyckte jag vi tog oss igenom snabbt och snyggt. Alltså jag och Benga brukar köra 3 timmar här för han kommer in på någon sån här Excel-grejer och Ja. annat. Du kan väl innan vi skiter i det här så att säga vad du har för oddsspel. Det brukar ju folk. Ja, och så kan vi bara snabbt ta kanske vad våra sista tankar är, liksom. Eller våra tankar är. Sista tankar är fel, men tidiga tankar kanske är bättre. Nej, men oddsspel, jag har ju 3 stycken ikväll ju. Under i Real Madrid. Jag köper inte en 3,5 lina i den matchen, sett till liksom Las Palmas. De har ju typ 2-4 eller 2-5 eller någonting i målskillnad i första 6 matcherna. De är helt otroliga på att vara målsnåla och tråkiga liksom. Så den gillar jag. Sen har jag som sagt nollboll Valencia och nollboll Cadiz. Nollbollen Valencia bygger mycket på att jag tror att det blir rotation i Sociedad och den kommer liksom droppa. Den har redan droppat. Jag menar, jag fick den till 2 gånger. Nu är den 1,87 då. Och sen Cadiz är bara att det står för högt tycker jag. Det här jävla Rayo, det är, nej, jag gillar inte det alltså. Och sen har jag över imorgon då i Granada Betis helt enkelt. Där har ni några från han. Jag har på sidan bara för inför helgen. Det kan ni gå in och kika. Jag har ett riktigt intressant skottspel på Doucouré i Everton. Det trodde man inte att man skulle plocka skottspel på Doucouré. Men han är ju för fan. Han är ju deras släpande nummer 9 typ nu liksom. Han är Han är deras vass alltså. Nkunku. Han är så jävla vass. Han kan inte göra mål, men han kan träffa mål. Han har ju någon. Han gjorde väl hattrick mot Brighton förra säsongen, va? Ja, han har ju sådana matcher, men i år har han någon sån helt absurd XG. Han är som Jackson typ, tror jag. Ja. Bollen går inte in. Nu gjorde han dock mål senast. Det är mer än man kan säga om Jackson. Så där kan ni kika på. Sen har jag faktiskt under i West Ham. Sheffield till helgen. Och vad gäller kuppen ikväll så har jag ingenting. Jag tycker det är jättesvårt innan elvor att hitta någonting. Jag tycker väl, nej, jag har faktiskt ingenting. Jag vägrar. Chelsea. Bengan har Jag ju kanske ska Chelsea. ta det som Anton, för jag har fått väldigt mycket frågor om just den matchen. Girona har ju blivit ett stort poplag. Alltså alla som framförallt bara kollar på tabellen ser att de ligger ju tvåa just nu på samma poäng som Barça. Men jag tycker att liksom oddset i den här matchen, för att jag har fått väldigt många som skriver, eller lite som du säger med Arsenal, att ja, men vinner inte bara Girona liksom? Är det inte bara hämtat det 3 gånger? Problemet är att marknaden tycker också så, men den släpptes 2 eller 4,75. Nu står de i 3,10 liksom. Ja, det är en dropp det. Så att jag rör inte de här oddsen. Jag tycker liksom att någon hejd får fan vara alltså. Alltså jag köper hypen och sådär, och det är klart att alltså de som följer mig på Twitter vet att jag älskar Girona också. Men jag tror liksom att man ska vara försiktig med att bara spela den för att alltså 2,27 Villarreal hemmaplan, det är ju fan superhögt. Men jag spelar inte Villarreal heller alltså. Men jag tycker bara att det är sån jävla hype på Girona just nu och marknaden håller ju med liksom. Så att nej, jag rör inte de här oddsen. Det gör jag inte alltså. Får man se Adam på pokern ikväll? Fina fila dubbeltilten, vore kvalitetsunderhållning. Nej du min vän, jag tänker njuta till fullo av att jag slipper streama när Chelsea spelar ikväll och sitta under min filt här med Drogba och huttra och fundera på hur det kan bli så här. Så nej, det kommer du faktiskt inte få. Jag kanske är med via mobilen eller någonting. Solklara spiken och måste-draget på EU, det vi kan avsluta med det. Svårt som sagt nu när det är cup och så här tidigt, men jag säger Brentford, jag går på det vi har gjort. Jag kan inte se Arteta gå all in här och jag tror att Brentford är rejält piskade i revanschlustan efter Everton senast. Så att jag säger Brentford är måste-draget nu tidigt och spiken. Ja, men jag gillar ju Fulham som vi tog. Känns som en klassisk Silva grinda ner ett iskallt Norwich. Ja, lite så om man vill ha en riktig chanspik på tidigt drag. Då skulle jag nog nästan säga Newcastle alltså. Jag tror som du säger att de kommer leva och dö för den här matchen att få knäppa City på näsan liksom. Och ja, nej, jag säger det. Ja, Ils, det blev Valencia där, ja, precis.
Ja, men exakt. Jag håller ju med om den. Så måste draget är väl Brentford, liksom, så känns det ju. Och för mig är det, jag tycker Valencia är en smart spik, både sett till liksom kupongen i övrigt, att man får en liten lägre procent. Men också att jag vädrar för liksom ganska stor rotation i Sociedad, och att Valencia kanske stänger 2,40-2,50. Då är ju inte 42% så jäkla dåligt längre då. Så att det blir väl mitt spikdrag i alla fall då. Precis som man sa Ilse, att vi går på Junifalks fundering om att det kommer bli rotation i Sociedad och oddsdropp och att det inte ser så där illa ut framåt spelstopp. Sådär! Som vanligt en jävla ynnest med lunchstreamen. Alla som är här är mina OGs favoriter, alltså ni är alltid kings och queens om det finns någon stackars tjej som sitter där i den här gubbamiljön. Har du något mer du vill Nej, alltså Pontus, det är både att jag liksom har man följt Alguacil hur han tänker, och även alltså känsla kring att det där derbyt de har på lördag då. Säsongens viktigaste match, att det vore konstigt om man inte roterar. Det är där min känsla i alla fall. Det lämnar vi er med. Vi bygger Yes. 78, jag och Falken senare ikväll, så får ni ha en trevlig onsdagskväll, så syns vi framåt helgen och annat. Det gör vi. Ha det bäst. Hej då. Hejdå, hejdå, hejdå.